lucköppning i Art by Marlenes adventskalender. Och dagens lucka är 19. Ska vi se, det känns som hårt här under. Ska vi se vad det kan vara för någonting. Jag vill gärna öppna upp tillsammans. Jag försöker ju vara beredd om kalendern, men ibland är det svårt. Oj, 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 de här var rätt så fina. Här kommer det lite blommor. De var ju fina måste jag säga. Och bra storlek och sådär på dem också. Man skulle bara vilja ha dem och göra ett sånt här clean and simple kort kanske. Ja, de var jättefina. Det var dagens lucka. Hoppas att du kikar in imorgon. Så det är dags för lucka nummer 20. Och var har vi den? Här har vi den. Det är en lite mindre lucka. Så det blir spännande. Ha det bra så ses vi då. Hej då!